God förmiddag. Hur ser dina tankar och känslor ut den här dagen? Det är många tankar och känslor framförallt. Jag fick beskedet om att det här hade hänt när jag var och handlade inför fredagsmyset, som säkert många andra var vid den tiden. Och min första spontana tanke var att hade jag varit i Stockholm, vilket jag nu lyckligtvis då inte var, så hade jag förmodligen varit på Åhléns och handlat kanske med min familj. Och det är ju en riktigt obehaglig tanke för egen del, givetvis. Känner du dig rädd så här i efterhand? Men rädd, alltså man går väl runt med någon slags konstant rädsla egentligen. Det är synd att säga det, men så är det ju, eftersom det här är ju, det var inte oväntat på något sätt att det här skulle ske. Det har skett i vår omedelbara närhet i ett antal tillfällen på senare tid, och det var väl bara en tidsfråga innan något sånt här skulle inträffa också i Stockholm och i hjärtat av Sveriges huvudstad. Och det är klart att det är någonting som man går runt och tänker på ganska ofta, och jag tror inte att jag är ensam om det. Jag har talat mycket den här morgonen om vad man kan göra för att förhindra att sånt här händer. Vad tänker du om det? Ja, så ska man kunna svara på den frågan, vilket jag hoppas att både vi politiker och myndigheter som jobbar med sånt kan svara på så småningom. Så man måste ju känna till de omständigheterna kring det här i detalj för att kunna veta om det gick att förhindra, om någonting kunde ha gjorts annorlunda och så. Det är väl lite för tidigt att svara på det, men det är klart att det visar väl att det är otroligt viktigt att polisen och andra rättsvårdande myndigheter, underrättelsetjänst och andra får de resurser och befogenheter som man behöver och som man anser sig behöva för att kunna förebygga den här typen av terrorattentat. Vi ser bilder nu på hur människor fäster blommor, tänder ljus, samlas i Stockholms innerstad i närheten av den här platsen där dådet ägde rum. Många vittnar om starka känslor och samhörighet och gemenskap och en vilja att gå vidare, att inte låta sig kuvas av det som har hänt. Vad tänker du om det? Jag tycker det är otroligt viktigt att hela diskussionen nu präglas av just den inställningen att samhället står upp gemensamt mot det här. Vi ska inte vika ner oss, utan tvärtom, nu är det viktigare än någonsin att samhället fungerar så som det brukar fungera. Det är viktigare än någonsin att vi inte låter oss tystas, att vi inte viker ner oss, utan att vi försöker leva på som vanligt, även om det är svårt. För att om vi inte gör det så har ju terrorn vunnit, tyvärr. Men lika mycket handlar det om att inte utesluta någon, vittnar ju väldigt många om den här morgonen. Hur ser du på det? Ja, alltså sammanhållningen i samhället är ju avgörande för hur vi långsiktigt ska kunna hålla ihop samhället. Och tyvärr så har ju utvecklingen i Sverige gått i fel riktning i det avseendet. Vi är väl idag mer segregerat, mer splittrat, mer polariserat än på väldigt, väldigt länge. Det är klart att den utvecklingen är ju ingenting som är positivt långsiktigt, utan det är något som alla vi, inte minst politiker, har att jobba med långsiktigt för att i högre grad skapa ny sammanhållning i samhället. Men den här händelsen, vad tror du på sikt det kommer leda till för det svenska samhället, att det förenar eller splittrar? Ja, förhoppningsvis så får det ju den effekten att det förenar oss kring våra värderingar, att vi förstår att den här typen av attentat syftar till att slå mot just våra värderingar. Att det här är ideologiskt motiverat och det ska vi gemensamt stå upp emot. Och det, alla jag har pratat med senaste dygnet har ju precis den inställningen att det är nu viktigare än någonsin att vi står upp för det samhälle och det sätt att leva som vi har här. Men många uttrycker också en rädsla den här morgonen för att människor med utländsk härkomst ska känna utanförskap, inte ska känna sig inkluderade, misstänkliggjorda. Hur ser du på det? Hur ska man motarbeta det? Ja, man måste motarbeta det genom att prata om det. Genom att prata om just hur viktigt det är med sammanhållning i samhället, hur viktigt det är att vi ser de faktiska, verkliga konflikter som finns i det svenska samhället. Att det handlar inte om var du är född någonstans eller vilken hudfärg du har, utan det handlar om huruvida du är beredd att vara en konstruktiv kraft i samhället och bidra till samhället, eller om du inte är det, eller om du är en sådan som vill köra ihjäl människor på öppen gata eller inte. Det är det handlar om, och det måste vi prata om. Om man tittar på utländska reaktioner så har till exempel alla franska presidentkandidater uttryckt sitt medkännande för Sverige och solidaritet. Och den som utmärker sig är Marine Le Pen, Nationella frontens ledare, som också passar på att utgå från att det här är ett islamistiskt attentat. Är det korrekt att dra sådana slutsatser, tycker du, eller gick hon för långt där?
Jag tror väl inte att hon är ensam om att ha dragit den slutsatsen. Men framförallt som svensk politiker så tror jag det är viktigt att man försöker ha is i magen och inte göra några förhastade uttalanden och så. Det har ju skett förr, både från det ena och det andra hållet. Och det, ibland blir det fel och det är naturligtvis inte bra. Så att, för egen del så försöker jag att inte dra några förhastade slutsatser. Utan jag förhåller mig till det som vi vet och sen så kommer vi så småningom att få en klarare bild såklart av vad det här handlar om. Och då kanske det är dags att börja prata om politik och att föra den politiska debatten. Men just nu så tycker jag att den politiska debatten är, det finns en annan tid för det och den är inte just nu. Då får vi tacka dig, Jimmie Åkesson från Sverigedemokraterna. En av många partiledare som har varit med oss den här morgonen och förmiddagen. Här finns nu Mats